Min mamma låg med min fästman och kom tillbaka krypande med en löjlig begäran. Min mamma drog mig åt sidan under repetitionsmiddagen och sa: jag låg med Robbie förra veckan. Robbie var min fästman sedan 4 år. Jag trodde att hon skämtade något sjukt tills jag såg skulden i hennes ögon. Det bara hände. Det var inte meningen. Hon sträckte sig faktiskt efter min hand som om vi skulle knyta an till det här. Jag hittade Robbie utomhus där han rökte med sin marskalka. Han förnekade det inte ens. Han räckte bara på axlarna och sa att min mamma hade kommit på honom och att han var svag. Som att ligga med sin blivande svärmor var detsamma som att äta en extra bit kaka. Jag ställde in bröllopet den kvällen. Skickade ett massmeddelande till alla gäster om att det var inställt. Flyttade ut ur vår lägenhet nästa dag. Blockerade dem båda på allt. Inom 6 månader var jag regionchef och tjänade dubbelt så mycket som Robbie. Jag köpte ett radhus och adopterade 2 katter som räddades. Började terapi och gick med i en vandringsgrupp där jag träffade riktiga vänner. Min terapeut hjälpte mig att inse att min mamma hade tävlat med mig hela mitt liv, burit olämpliga kläder på mina examensceremonier och flörtat med mina pojkvänner från gymnasiet. Det här var helt enkelt hennes största svek hittills. 8 månader efter det inställda bröllopet dök min mamma upp på mitt kontor utan att be om ursäkt. Hon grät och bad om hjälp. Jag behöver att du pratar med Robbie för mig. Han tänker inte ringa tillbaka. Djärvheten fick mig att skratta högt, men hon var inte klar. Hon förklarade att de hade träffats sedan bröllopet ställdes in, att de var kära. Åldern var bara en siffra. Jag behöver att du blir min brudtärna. Hon sa det helt rakt på sak. Du gifter dig med min fästman. Vi är själsfränder och du har fortfarande alla de där leverantörskontakterna. Lokalen kanske ger oss samma datum eftersom ni avbokade i sista minuten. Hon ville ha min bröllopslokal, mina leverantörer, mina planer. Hon hade redan sagt till familjen att jag stöttade henne. Postat på Facebook om hur mogen jag var. Till och med använt mina förlovningsfoton, bara beskurit mig och infogat sig själv. Hon drog fram sin telefon för att visa mig. Titta, jag har din mormors ring på mig. Robbie sa att du skulle vilja att jag skulle ha den. Ringen som min döende mormor hade gett mig specifikt. Nu på min mammas finger. Jag förblev lugn och sa att jag behövde tid att bearbeta. I 2 veckor bombarderade hon mig med meddelanden om klänningsköp och tårtprovning. Hon skickade länkar till klänningar till brudens mor och frågade om de var för unga för henne. Jag träffade min vän som var festplanerare. Vi tillbringade timmar med att skapa det perfekta svaret. Jag kontaktade familjemedlemmar och fick veta att hon hade ljugit flitigt. Sa till dem att jag hade bett henne att ta Robbie ur mina händer. Min moster avslöjade att mamma hade förföljt Robbie under hela vårt förhållande, dykt upp på hans hem och smsat honom konstant. Förförelsen hade varit under uppbyggnad i flera år. Vi träffades på en restaurang där hon omedelbart började prata om bordsdekorationer. Jag lät henne svamla i 5 minuter. Sedan sköt jag min telefon över bordet och visade ett Facebook-inlägg som jag just hade publicerat. Det beskrev exakt vad som hände. Hur hon hade legat med min fästman. Hur hon försökte utnyttja mina bröllopsplaner. Hur hon hade ljugit för alla. Ta ner det där omedelbart. Hon tog min telefon. Hur kunde du göra det här mot mig? På samma sätt som du gjorde det mot mig. Offentligt och utan ånger. Hon började gråta över sitt rykte. Hur Robbie skulle lämna henne om det blev drama. Jag reste mig upp för att gå. Hon tog tag i min handled. Vänta, det är något annat. Jag är gravid. Robbie vet inte än. Snälla. Jag tittade på hennes hand på min handled. Samma hand som bar min mormors ring. Det är inte mitt problem. Jag gick ut. Facebook-inlägget blev viralt i vår familj. Fastrar och farbröder som hade trott på hennes lögner började ringa för att be om ursäkt. Min mormors syster hotade att stämma för ringen. Robbies föräldrar fick reda på hela historien och blev förskräckta. 3 veckor senare tillkännagav min mamma graviditeten offentligt i ett försök att rädda hennes image. Robbie friade ordentligt den här gången, förmodligen av förpliktelse. Men här är vad hon inte förväntade sig. Robbies ex från universitetet kontaktade mig efter att ha sett mitt inlägg. Hon berättade att min mamma inte var den första äldre kvinnan Robbie hade varit med. Hans mönster var att rikta in sig på kvinnor som kunde avancera hans karriär eller livsstil. Min mamma hade pengar. Jag hade potential. Vi var båda perfekta. Jag vidarebefordrade allt till min mamma anonymt.
Hon trodde inte på det först. Sedan började hon titta och lade märke till hur Robbys blick vandrade, hur han försvann i timmar, hur han verkade mer intresserad av hennes kreditkort än hennes företag. Hon ringde mig gråtande och var gravid i 6:e månaden. Du hade rätt. Han har varit otrogen med någon från sitt kontor. Hon är 23. Jag lyssnade. Jag tröstade henne inte. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag är ensam och gravid och alla hatar mig. Du gjorde dina val. Nu bor du med dem. Jag lade på. Min mamma fick barnet, en flicka. Robbie skrev på sina rättigheter och flyttade till en annan stad med 23-åringen. Ibland ser jag bilder på min halvsyster på sociala medier. Hon ser ut som jag var liten. Samma ögon, samma leende. Jag sträcker inte ut handen. Kanske en dag när hon är äldre och kan förstå, ska jag berätta sanningen för henne. Men det är inte mitt ansvar just nu. Jag är förlovad igen med en man jag träffade i min vandringsgrupp. Någon som aldrig har träffat min mamma och aldrig kommer att göra det. På vårt bröllop kommer brudtärnan att vara min bästa vän, Klara. Brudens mors plats kommer att vara tom och jag kommer äntligen att få den dag jag förtjänat hela tiden. Kvinnligt sms. Min mamma drog mig åt sidan under repetitionsmiddagen och sa, jag låg med Robbie förra veckan. Robbie var min fästman i 4 år. Jag trodde att hon skämtade något sjukt tills jag såg skulden i hennes ögon. Det bara hände. Vi menade inte att det skulle hända. Hon sträckte sig faktiskt efter min hand som om vi skulle knyta an till varandra över det här. Jag hittade Robbie utomhus rökande med sin marskalka. Han förnekade det inte ens. Ryckte bara på axlarna och sa att min mamma hade kommit på honom och att han var svag. Precis som att ligga med sin blivande svärmor var detsamma som att äta en extra bit kaka. Jag ställde in bröllopet samma kväll, skickade ett massmeddelande till alla gäster om att det var inställt. Flyttade ut ur vår lägenhet nästa dag och blockerade dem båda på allt. Inom 6 månader var jag regionchef och tjänade dubbelt så mycket som Robbie. Jag köpte ett radhus och adopterade 2 katter som jag fick i mina räddningstjänst. Började i terapi och gick med i en vandringsgrupp där jag träffade riktiga vänner. Min terapeut hjälpte mig att inse att min mamma hade tävlat med mig hela mitt liv, burit olämpliga kläder på mina examensceremonier och flörtat med mina pojkvänner från gymnasiet. Detta var helt enkelt hennes största svek hittills. 8 månader efter det inställda bröllopet dök min mamma upp på mitt kontor. Inte för att be om ursäkt, hon grät och bad om hjälp. Jag behöver att du pratar med Robbie för mig. Han ringer inte tillbaka. Djärvheten fick mig att skratta högt, men hon var inte klar. Hon förklarade att de hade träffats sedan bröllopet var inställt, att de var kära, att ålder bara var en siffra. Jag behöver att du är min hederspartner. Hon sa det helt rakt på sak. Du gifter dig med min fästman. Vi är själsfränder och du har fortfarande alla de där leverantörskontakterna. Platsen kanske ger oss samma datum eftersom du avbokade i sista minuten. Hon ville ha min bröllopslokal, mina leverantörer, mina planer. Hon hade redan berättat för familjen att jag stöttade henne. Postat på Facebook om hur mogen jag var. Till och med använt mina förlovningsfoton, bara beskurit mig och infogat sig själv. Hon drog fram sin telefon för att visa mig. Titta, jag bär din mormors ring. Robbie sa att du skulle vilja att jag skulle ha den. Ringen som min döende mormor hade gett mig specifikt nu på min mammas finger. Jag förblev lugn och sa att jag behövde tid att bearbeta det. I 2 veckor bombarderade hon mig med meddelanden om klänningshopping och tårtprovning. Hon skickade länkar till brudens morklänningar och frågade om de var för unga för henne. Jag träffade min vän som var festplanerare. Vi tillbringade timmar med att skapa det perfekta svaret. Jag kontaktade familjemedlemmar och fick veta att hon hade ljugit flitigt. Sa till dem att jag hade bett henne att ta Robbie ifrån mig. Min moster avslöjade att mamma hade förföljt Robbie genom hela vårt förhållande, dykt upp på hans hem och smsat honom konstant. Förförelsen hade varit under uppbyggnad i flera år. Vi träffades på en restaurang där hon omedelbart började prata om bordsdekorationer. Jag lät henne svamla i 5 minuter. Sedan sköt jag min telefon över bordet och visade ett Facebook-inlägg jag just publicerat. Det specificerade exakt vad som hände, hur hon hade legat med min fästmö, hur hon försökte utnyttja mina bröllopsplaner, hur hon hade ljugit för alla. Ta ner det omedelbart. Hon grep tag i min telefon. Hur kunde du göra det här mot mig? På samma sätt som du gjorde det mot mig. Offentligt och utan ånger. Hon började gråta över sitt rykte.
Hur Robbie skulle lämna henne om det blev drama. Jag reste mig upp för att gå. Hon tog tag i min handled. Vänta, det är något annat. Jag är gravid. Robbie vet inte än. Snälla. Jag tittade på hennes hand på min handled. Samma hand som bar min mormors ring. Det är inte mitt problem. Jag gick ut. Facebook-inlägget blev viralt i vår familj. Fastrar och farbröder som hade trott på hennes lögner började ringa och be om ursäkt. Min mormors syster hotade att stämma henne för ringen. Robbies föräldrar fick reda på hela historien och blev förskräckta. 3 veckor senare tillkännagav min mamma graviditeten offentligt i ett försök att rädda sin image. Robbie friade ordentligt den här gången, förmodligen av förpliktelse. Men här är vad hon inte förväntade sig. Robbies ex-flickvän från universitetet kontaktade mig efter att ha sett mitt inlägg. Hon berättade för mig att min mamma inte var den första äldre kvinnan Robbie hade varit med. Hans mönster var att rikta in sig på kvinnor som kunde avancera hans karriär eller livsstil. Min mamma hade pengar. Jag hade potential. Vi var båda perfekta. Jag vidarebefordrade allt anonymt till min mamma. Hon trodde inte på det först. Sedan började hon titta och lade märke till hur Robbies blick vandrade, hur han försvann i timmar, hur han verkade mer intresserad av hennes kreditkort än hennes företag. Hon ringde mig gråtande gravid i 6:e månaden. Du hade rätt. Han har varit otrogen med någon från sitt kontor. Hon är 23. Jag lyssnade. Jag tröstade henne inte. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag är ensam och gravid och alla hatar mig. Du gjorde dina val. Nu bor du med dem. Jag lade på. Min mamma fick barnet, en flicka. Robbie skrev på sina rättigheter och flyttade till en annan stat med 23-åringen. Ibland ser jag bilder på min halvsyster på sociala medier. Hon ser ut som jag när jag var liten. Samma ögon, samma leende. Jag kontaktar henne inte. Kanske en dag när hon är äldre och kan förstå, ska jag berätta sanningen för henne. Men det är inte mitt ansvar just nu. Jag är förlovad igen med en man jag träffade i min vandringsgrupp. Någon som aldrig har träffat min mamma och aldrig kommer att göra det. På vårt bröllop kommer brudtärnan att vara min bästa vän, Klara. Brudens mors plats kommer att vara tom och jag kommer äntligen att få den dag jag förtjänade hela tiden. 3 månader före mitt bröllop satt jag mittemot Rachel på hennes kontor med tygprover utspridda mellan oss. Hon hade en enorm pärm öppen med bordslistan och vi höll på att räkna ut det slutliga antalet gäster. Rachel pekade hela tiden på olika delar av lokalen och förklarade trafikflödet under cocktailtimmen. Sedan pausade hon och tittade upp på mig med ett försiktigt uttryck som fick min mage att knyta ihop sig. Hon nämnde att lokalen fick ett samtal. Igår från någon som påstod sig vara min mamma. Kvinnan frågade om arrangemangen för sin dotters bröllop och ville veta om hon kunde lägga till sig själv i kontaktlistan för leverantörer. Rachel sa att personalen tyckte att det var konstigt eftersom mina papper tydligt angav att det inte fanns någon brudens mor. Mina händer kallades när jag höll tygproverna. Jag kände den där bekanta känslan i bröstet, samma känsla som jag fick när jag först fick reda på sveket. Min mamma försökte fortfarande smyga sig in i mitt liv efter allt hon hade gjort. Jag tog min telefon omedelbart och började ringa samtal där på Rackels kontor. Först lokalen, sedan cateringfirman, sedan fotografen, sedan blomsterhandlaren. Jag gav varje leverantör samma instruktioner. Lägg till min mammas namn på en kontakta inte-lista. Jag beskrev hur hon såg ut och sa att jag skulle mejla dem ett foto. Om hon dök upp eller ringde igen skulle de vägra all information och kontakta mig omedelbart. Rachel såg mig ringa samtalen och nickade gillande när jag var klar. Hon berättade att detta inte var hennes första rodeo med svåra familjesituationer. Hon hade hanterat allt från bråkiga skilda föräldrar till stalkerex som försökte förstöra bröllop. Rachel försäkrade mig om att hon personligen skulle informera säkerhetsteamet på platsen och se till att de hade min mammas foto. Hon föreslog att vi också skulle anlita privat säkerhetspersonal för själva bröllopsdagen, bara som ett extra lager av skydd. Jag gick med på det omedelbart, även om det gjorde mig ledsen att det var nödvändigt. Min fästman kom hem från jobbet runt klockan 18:00 den kvällen och hittade mig sittande i soffan och stirra på ingenting. Han satte sig bredvid mig och frågade vad som var fel. Jag berättade för honom om min mamma som ringde platsen och försökte få information om bröllopet. Hans käke spändes och han drog mig mot bröstet.
Jag började gråta dessa arga tårar som förvånade mig eftersom jag trodde att jag var förbi det här. Jag trodde att jag hade gått vidare och byggt upp mitt nya liv och att min mamma inte kunde skada mig längre. Men här var hon igen och försökte tränga sig in i den enda dagen som skulle vara helt min. Min fästman höll om mig och lät mig gråta utan att säga något på några minuter. Sedan föreslog han att vi skulle anlita en säkerhetsvakt för bröllopsdagen. Jag berättade för honom att Rachel redan rekommenderat samma sak och att jag hade gått med på det. Han kysste mig på toppen av huvudet och sa att vi skulle göra vad som helst för att skydda vår dag. Att jag behövde säkerhetsvakter för att hålla min egen mamma borta från mitt bröllop kändes både sorgligt och helt nödvändigt med tanke på hennes historia av att trampa över mina gränser. Jag hade min vanliga terapitid med Cole veckan därpå. Jag gick in på hans kontor och slängde mig ner i soffan och berättade om min mammas senaste trick. Cole lyssnade utan att avbryta medan jag förklarade hur hon hade ringt till lokalen och låtsades att hon hade någon rätt att vara involverad i mina bröllopsplaner. Han påminde mig om att min mammas beteende återspeglade hennes egna problem, inte mitt värde som person. Vi tillbringade sessionen med att prata om strategier för att behålla mitt lugn och samtidigt skydda min speciella dag. Cole föreslog att jag skulle visualisera att bröllopet skulle gå perfekt utan några störningar från min mamma. Han fick mig att öva på några ljudningstekniker som jag kunde använda om jag började känna mig orolig när datumet närmade sig. Vi diskuterade hur det var smart att anlita en säkerhetsvakt snarare än en överreaktion. Cole påpekade att jag hade gjort allt rätt genom att varna alla leverantörer och vidta konkreta åtgärder för att skydda mig själv. Han sa att min mammas oförmåga att respektera gränser sa allt om hennes karaktär och ingenting om min. 2 veckor senare kom jag hem från jobbet och hittade ett rekommenderat brev som väntade i min brevlåda. Mina händer skakade när jag skrev under det och bar in det. Jag kände inte igen advokatbyråns namn på returadressen. Jag satt vid mitt köksbord och öppnade kuvertet försiktigt. Inuti fanns ett formellt brev från en advokat jag aldrig hört talas om, där han begärde ett möte för att diskutera barnets framtid och familjerelationer. Jag läste det 3 gånger för att försöka förstå det juridiska språket. Brevet handlade om att upprätta kommunikationsprotokoll och diskutera arrangemang som skulle gynna alla inblandade parter. Det undvek noggrant att säga något specifikt, men implikationen var tydlig. Min mamma ville prata om min relation med min halvsyster. Hon använde en advokat för att pressa mig till något slags möte efter att jag hade gjort mina gränser kristallklara. Jag var rasande över att hon trodde att anlita en advokat på något sätt skulle tvinga mig att samarbeta med henne. Brevet antydde att hon ville etablera någon form av relation mellan mig och barnet. Jag hade varit tydlig med att jag inte ville ha något med min mamma att göra och att alla potentiella framtida kontakter med min halvsyster skulle ske på mina villkor och tidsram. Inte hennes, aldrig hennes. Att hon utövade juridiska påtryckningar gjorde mig ännu mer arg eftersom det visade att hon fortfarande inte förstod eller respekterade den skada hon hade orsakat. Jag lade ner brevet på bordet och bara stirrade på det en stund. Mina katter kom fram och gnuggade mina ben som om de kunde känna att jag var upprörd. Jag tog upp min telefon och tog bilder av varje sida av brevet. Jag vidarebefordrade bilderna till min egen advokat nästa morgon med ett meddelande som förklarade situationen. Hon ringde tillbaka inom en timme. Min advokat sa att jag inte hade någon juridisk skyldighet att svara på brevet eller delta i något möte. Begäran var bara det, en begäran, och jag kunde ignorera den helt om jag ville. Hon föreslog dock att jag kanske ville höra vad som föreslogs, om inte annat för att skydda mig från framtida anspråk som min mamma kunde försöka framföra. Min advokat förklarade att det ibland var bättre att veta vad den andra sidan ville än att bli överrumplad senare. Hon erbjöd sig att delta i vilken möte som helst för min räkning så att jag inte skulle behöva vara i samma rum som min mamma. Jag sa att jag skulle tänka på det och återkomma till henne. Jag tillbringade de närmaste dagarna med att fundera fram och tillbaka om jag skulle delta alls. En del av mig ville ignorera hela saken helt. Min mamma hade bevisat gång på gång att hon inte kunde litas på och skulle förvränga allt jag sa eller gjorde för att tjäna hennes egna syften. Men en annan del av mig var nyfiken på vad hon trodde att hon möjligen kunde säga som skulle göra någon skillnad. Mot min första instinkt sa jag till slut till min advokat att jag gick med på ett telefonmöte. Jag skulle inte vara i samma rum som min mamma under några omständigheter. Min advokat kunde delta i mötet personligen med min mammas advokat
och jag skulle delta endast via telefon. På så sätt kunde jag lägga på omedelbart om det gick snett. Min advokat sa att det var en smart kompromiss och schemalade mötet till följande vecka. Mötesdagen kom och jag satt i min bil på en parkeringsplats med telefonen på högtalaren. Min advokat var i ett konferensrum tvärs över stan med min mammas advokat. Jag kunde höra papper blandas och stolar skrapa medan alla gjorde sig redo. Min mammas advokat började prata med en försiktig professionell röst. Han förklarade att min mamma hade det svårt ekonomiskt och känslomässigt som ensamstående förälder. Barnet var friskt, men min mamma var överväldigad av att försöka klara allt ensam. Jag sa ingenting, bara lyssnade. Sedan hörde jag gråt i bakgrunden. Tyst först, sedan högre. Min mamma grät och det kändes som manipulativt. Jag höll nästan på att lägga på luren just då. Advokaten fortsatte prata som om han inte kunde höra hennes gråt. Han sa att min mamma gjorde sitt bästa i en svår situation och hoppades att vi kunde hitta en väg framåt som skulle gynna alla inblandade. Advokaten föreslog försiktigt att min mamma hoppades att jag kanske skulle vara villig att ha någon form av relation med min halvsyster när hon växte upp. Han betonade att det inte var någon begäran om pengar eller direkt hjälp, bara ett hopp om att familjebanden kunde upprätthållas för barnets skull. Implikationen hängde tung även genom telefonlinjen. Min mamma ville att jag skulle ingripa och hjälpa till att uppfostra barnet hon hade skapat genom att ligga med min fästman. Hon ville att jag skulle förlåta hennes svek och spela lyckliga familjen som om ingenting hade hänt. Jag lyssnade på hennes gråt i bakgrunden och kände absolut ingenting förutom ilska över den fortsatta manipulationen. Min advokats röst kom genom telefonhögtalaren med det där professionella lugnet hon alltid använde. Hon pratade direkt med min mammas advokat och lade fram min ståndpunkt i tydliga ordalag. Jag hade inget intresse av någon relation med min mamma. En eventuell framtida kontakt med min halvsyster skulle ske på mina villkor och min tidslinje, inte min mammas. Advokaten, i andra änden, sa att han förstod och skulle vidarebefordra det till sin klient. Han lät inte alls förvånad, som om han hade förväntat sig just det här svaret. Jag hörde mer gråt i bakgrunden, men min advokat höll redan på att avsluta samtalet och bekräftade att hon skulle skicka officiell dokumentation av min ståndpunkt. När samtalet avslutades satt jag i min bil på parkeringen och stirrade på min telefon. Mina händer skakade och jag kände en konstig tryck över bröstet som jag inte känt på månader. Jag trodde att jag hade kommit över allt detta. Jag trodde att terapin, det nya livet och den nya relationen hade begravt de här känslorna tillräckligt djupt för att de inte längre kunde nå mig. Men att höra min mammas tårar genom telefonlinjen fick allt att rusa tillbaka. Sveket, manipulationen, sättet hon hade tittat på mig när hon först berättade om att jag låg med Robbie, som om vi skulle bli vänner. Jag startade bilen och körde hem på autopilot, knappt uppmärksam på vägen. Min fästman kom hem från jobbet runt 6 den kvällen och hittade mig sittande i soffan med telefonen i händerna. Jag hade bläddrat igenom gamla foton utan att egentligen mena det. Bilder från innan allt föll isär. Jag och Robbie på stranden. Jag och min mamma på min examen. Hon hade på sig den där klänningen som var alldeles för ung för hennes ålder. Jag i min gamla lägenhet låg mot kameran som om jag inte hade någon aning om vad som skulle hända. Han satte sig bredvid mig utan att säga något. Frågade inte vad som var fel eller försökte säga att det skulle bli okej. Han lade bara armen om mina axlar och drog mig mot bröstet. Jag började gråta dessa tysta tårar som överraskade mig eftersom jag trodde att jag hade gråtit färdigt över min mamma. Jag trodde att jag hade använt upp alla mina tårar på henne för flera år sedan. Men här lät jag henne komma till mig igen. Han höll om mig och strök mig över håret och sa inte ett enda ord på förmodligen 20 minuter. Lät mig bara gråta ute medan jag höll i min telefon med de gamla bilderna fortfarande glödande på skärmen. Till slut torkade jag mig i ansiktet och berättade om samtalet, om min mamma som grät i bakgrunden som om hon vore offret, om hur det fick mig att känna mig skyldig att höra hennes tårar, trots att jag visste att jag inte hade något att känna mig skyldig över. Han kysste mig på toppen av huvudet och sa att jag fick känna komplicerade saker om situationen, att det inte gjorde mig svag eller elak att jag avföll. Det betydde bara att jag var mänsklig. Klara dök upp vid min dörr nästa kväll med 2 flaskor vin och tillräckligt med thailändsk hämtmat för 4 personer. Hon tittade på mitt ansikte och drog mig in i en kram innan hon ens kom in. Vi satt i min soffa med förpackningar med pad thai och vårrullar utspridda över soffbordet.
En av mina katter försökte omedelbart stjäla en bit kyckling och Klara knuffade försiktigt bort honom. Jag berättade om advokatmötet och min mammas begäran och hur jag hade tittat på gamla foton. Hon lyssnade medan hon åt sina nudlar och avbröt mig inte en enda gång. När jag äntligen kom till delen om att känna mig skyldig lade hon ner gaffeln och tittade hårt på mig. Hon sa att jag behövde höra något viktigt. Att min halvsyster växte upp med min mamma som hennes enda förälder var inte mitt fel eller mitt ansvar. Min mamma gjorde sina val och de valen fick konsekvenser. Jag var inte skyldig att fixa röran hon skapade genom att ligga med min fästmö och förstöra vår familj. Klara påminde mig om att andra släktingar hade skapat en fonden för att hjälpa till med barnkostnader. Att min halvsyster inte skulle vara helt ensam i världen. Men ännu viktigare, hon sa att jag inte kunde sätta eld på mig själv för att hålla någon annan varm. Särskilt inte när den personen var det oskyldiga resultatet av min mammas svek. Jag åt en våröl till och lät hennes ord sjunka in. Hon hade rätt. Jag visste att hon hade rätt. Men att veta något intellektuellt och att känna det känslomässigt var två olika saker. Jag hade min vanliga terapitid med Koll veckan därpå. Och jag gick in på hans kontor och slängde mig ner i den välbekanta soffan och berättade allt för honom. Advokatmötet, fotona, skulden. Han lyssnade med det där tålmodiga uttrycket han alltid hade. Det som fick dig att känna att han hade all tid i världen bara för dig. När jag hade pratat klart frågade han mig vad jag egentligen kände för min halvsyster kontra vad jag kände för min mamma. Jag var tvungen att tänka på det en minut. Känslorna var alla ihoptrasslade som hörlursladdar i en ficka. Koll hjälpte mig att skilja dem åt. Min ilska mot min mamma var berättigad och förmodligen permanent. Hon hade svikit mig på värsta tänkbara sätt och sedan försökt stjäla mina bröllopsplaner och ljuga för min familj om det. Den ilskan skulle inte ta vägen någonstans och den borde inte heller. Men min halvsyster var oskyldig. Hon bad inte om att bli född in i den här situationen. Hon valde inte att ha en mamma som förstörde hennes egen dotters liv. Koll sa att jag kanske skulle välja att ha en relation med henne en dag, eller kanske inte. Båda alternativen var okej. Det viktiga var att beslutet var mitt att fatta på min tidslinje. Inte min mammas, inte min familjs, min. Han sa att jag inte behövde bestämma någonting just nu. Jag kunde lämna den dörren öppen eller stängd eller någonstans däremellan. Vad som än kändes rätt för att skydda min frid. Jag lämnade hans kontor och kände mig lättare än jag gjort på flera dagar. Jag var på jobbet veckan därpå och granskade kvartalsrapporter när min bordstelefon ringde. Nummerpresentatören visade ett advokatbyrånamn som jag inte kände igen. Jag höll nästan på att inte svara eftersom jag var trött på advokater, men nyfikenheten vann. En kvinnas röst presenterade sig som advokat för min mormors syster. Jag fick ont i magen. Hon förklarade att min mamma fortfarande inte hade lämnat tillbaka familjeringen trots flera brev som begärde att den skulle returneras. De hade gett henne gott om tid att göra det rätta, men hon hade ignorerat varje försök till kontakt. Nu var de beredda att väcka åtal för stöld om hon inte lämnade över ringen inom 30 dagar. Advokatens röst var professionell, men jag kunde höra frustrationen under. Hon frågade om jag var villig att agera som mellanhand eftersom jag var familj och kanske hade bättre tur att nå fram till min mamma. Jag skrattade faktiskt högt åt det förslaget. Jag sa till henne att jag förmodligen var den sista personen på jorden som min mamma skulle lyssna på. Vi hade inte pratat direkt på över ett år, och vårt senaste samtal hade slutat med att jag sa till henne att leva med konsekvenserna av sina val. Advokaten suckade som om hon hade förväntat sig det svaret, men var tvungen att fråga ändå. Jag gav henne min mammas nuvarande adress från det juridiska brevet jag hade fått om mötet. Sa åt henne att göra vad hon behövde göra åt ringen. Den tillhörde min familj och min mamma hade stilit den. Om hon skulle bli åtalad för det var det hennes eget fel. 2 dagar senare ringde min telefon med min mammas nummer. Jag stirrade på skärmen en lång stund. Vi hade inte pratat direkt sedan det där samtalet när hon var i 6:e månaden gravid och grät över att Robbie var otrogen mot henne. En del av mig ville låta det gå till röstbrevlådan, men en större del av mig var nyfiken på vad hon kunde tänkas vilja nu. Jag svarade och satte henne omedelbart på högtalare så att min fästmö kunde höra allt. Han satt mitt emot mig vid köksbordet och nickade när jag fick ögonkontakt. Min mammas röst kom genom högtalaren och hon lät liten, besegrad, inte som den självsäkra kvinnan som försökte stjäla mitt bröllop eller den manipulativa som hade gråtit under advokatmötet.
Hon bad mig att avsluta samtalet med min mormors syster. Sa att hotet om åtal var för stort. Hon kämpade redan som ensamstående förälder och hon klarade inte av det här ovanpå allt annat. Ringen var det enda värdefulla hon hade kvar. Hon stod inte ut med att ge upp den. Jag kände hur min käke bits ihop när jag lyssnade på henne komma med ursäkter. Min fästmö sträckte sig över bordet och kramade min hand. Jag sa till henne med den kallaste röst jag kunde få fram att hon hade stilit ett familjeklenod. Den ringen hade jag fått specifikt av min döende mormor. Hon hade ingen rätt att behålla den. Min mamma började gråta och sa att hon hade tänkt på den som ett lån. Som om jag bara hade låtit henne låna min mormors ring att bära medan hon gifte sig med mitt exempel. Lögnen var så uppenbar att jag nästan lade på just då. Min fästmö kramade min hand hårdare och jag tog ett djupt andetag. Jag sa till henne att hon behövde lämna tillbaka ringen till mormors syster omedelbart. Att om hon stod inför åtal var det på grund av hennes egna val, inte på grund av något jag gjorde. Hon fortsatte gråta och sa att hon behövde ringen, att det var allt hon hade. Jag kunde höra barnet göra ljud i bakgrunden och mitt bröst blev spänt igen. Men jag lät inte det ändra vad jag behövde säga. Jag sa till henne att ringen inte var hennes att sälja. Hon valde att ligga med Robbie och förstöra vår familj. Barnet var inte mitt problem att fixa. Min mammas röst förändrades helt. Gråten slutade och ilskan tog över. Requested Reds finns på Spotify nu. Kolla in länken i beskrivningen eller kommentarerna. Hon sa att jag var grym och oförlåtande, att jag hade vänt hela familjen emot henne bara när hon gjorde ett misstag. Jag kunde känna mitt blodtryck stiga när jag höll telefonen hårdare. Hon fortsatte prata om hur alla hatade henne nu på grund av mig. Hur jag hade förstört hennes rykte. På grund av ett litet misstag. Jag avbröt henne mitt i meningen. Att ligga med min fästmö var inte ett misstag. Det var ett val. En serie val, faktiskt. Att dyka upp på hans hem, smsa honom konstant, förföra honom medan jag planerade vårt bröllop och sedan försöka stjäla mina bröllopsplaner och ljuga för alla om det. Det var inte ett misstag. Det var kalkylerad grymhet. Hon började bråka, men jag pratade över henne. Jag sa till henne att jag var klar med den här konversationen. Hon kunde lämna tillbaka ringen eller åtalas. Det var hennes enda alternativ. Innan jag anlägga på blev hennes röst desperat igen. Hon sa att min halvsyster förtjänade att känna sin stora syster. Att jag var självisk genom att hålla mig borta från ett oskyldigt barn. Jag tog ett andetag och sa något jag hade tänkt på i månader. Min halvsyster deserved better than growing up watching her mother manipulate and betray people. She deserved better than learning to pattern. I ended to call. Mi hands were shocking so body almost dropped me phone. Mi vålbode felt like I just turned race. Adrenalin made me chest tight and me breathing fast. Me fiance must have had me voice getting louder because I came into the kitchen. Have wrapped his arms around me and he started crying this angry tears that surprised me. Nud sa tears, just pura race at me mother's continued refusal to take any real responsibility. He held me against his chest while he cried and told me he was proud. Proud that he stod me grund. Proud that he didn't let her manipulate me into feeling responsible for her situation. He stroked me high and said he done everything right. The next morning, he woke up to me from bussing constantly. 17 missed calls from aunts, uncles, and cousins. I sat up in bed and started scrolling through my notifications. My mother had posted on Facebook again. This time claiming he was trying to have her arrested, that he was shipping her baby from having any family support, that he was cruel and vindictive and had always been jealous of her. I gav me fiancé post and shook his head. I asked if he wanted him to respond, but he said no. I was exhausted by her continued attempts to paint herself as the victim, but he also knew couldn't let this stand without correction. I made coffee and sat at my laptop, drafted a simple Facebook post starting facts without emotion. I explained that my grandmother had given me a specific family ring before she did, that my mother had taken to ring without permission, that my grandmother's sister had legal right to demand its return. I wrote about me clear boundaries regarding not having a relationship with my mother, had two boundaries existed because of her chosen actions, not because of anything I done. I kept it goed and factual, posted it, and ten tuner of me från förra fevhus.
When I tuned it back on that afternoon, the family response was overwhelming. Aunts and uncles were commenting that my mother needed it to return to ring immediate eller that she needed it to stop trying to manipulate me and take responsibility for her actions. Several relatives I berättelsen offered to help with baby expenses if she returned to home. That surprised me. I hadn't expected anyone to offer financial help. My cousin messaged me privately saying she'd always known my mother was competitive with me, but hadn't realized en body to us. 3 days later, I got a call from grandmother's sisters at Tony. My mother had returned to ring. Just dropped it off at the law office that morning vitet sign av vad. Ta Tony said I could pick it up whenever I wanted or I could mail it to grandmother's sister. I felt this weight lift off my chest that I didn't realize it been carrying. That ring had been such a symbol of everything my mother had stolen from me. Knobbing it oss back where it belonged made me feel lighter som I have. I told ta Tony to give it to grandmother's sister. It belonged with her now. My aunt called me that same evening. She said she and several other relatives had set up a small fund to help with me half-sister's basic needs. The uppers, formula, klotes, the essentials. She was careful to say this didn't excuse me mother's behavior at all, that everyone understood why they could contact, but they didn't want a baby to suffer because of adult mistakes. I tanker her anside I appreciated them thinking of me half-sister. It was weird feeling relieved that other people were stepping in to help. Part of me had worried that cutting off me mother meant me half-sister would have nothing, but my family was handling it in a way that didn't require me to sacrifice me peace. Me man said if I ever wanted to meet me half-sister, the family would support that. But there was no pressure or expectation, just an open door if I ever host to walk through it. I felt some meeting shift inside me when me and finished talking. Not for even as toward my mother, but some meeting softer toward the baby we didn't host any of this. My aunt must have sensed it because she reached across the table and squeezed me hand. I tankade her for organizing the family fund and told her I appreciated everyone stepping up for the baby's sake. She said the family understood me bondarius completely and nobody expected me to change them. If I ever wanted to meet me half-sister som they didn't support it, but if I never did, they supported, too. I drove feeling lighter than I had inväx. Knowing me half-sister would stay grew up completely alone, even without me in her life. Rachel called me the next morning to schedule our final planning session before the wedding. I met her at her office Dentoven where she had everything spread across her massive conference table. Seating Hodge, timmeline breakdowns, vendor contact sheets, and photos of the Venus typ. She valkade me trug every detail of today, from the morning high appointments to the final sparkler send-off at night. I found myself getting genuinely excited instead of anxious like it had been during the Robbie wedding planning. Rachel had listened to everything I wanted and created exactly the elegant celebration I drev med of. Deep börjande linens, kremroses, string lights rapid to ett år ceremony space. Everything felt identical mina without my mother's head of trying to shape it into something else. Rachel noticed Miss Milan so she could tell I was ready for this. I told her if finale felt like I was having the wedding I actually wanted, not when someone else tried to force on me. Fatima met US at the Vene the following week to hove med the final flower designs. She had mock-ups set up in the reception hall, full-scale arrangements that took me breath away when I valkade in. Sophisticated clusters of börjande dahlia, cream garden roses, and touches of eucalyptus that looked nothing like the pastel pink disaster my mother had tried to push on me years ago. These flowers reflected my actual tasta, my actual personality, not some fantasy version my mother wanted me to be. Fatima valkade me trug ett arrangement, explaining her shoes for the ceremony arc, the reception centerpieces, the bookhuets. I tatt of petals of a cream rose and felt tears prick me eyes. Me fjern squeezed me holder and skrev if I was okay. I told him this were happy tears because everything was finale truly mina. This wedding would be authentically min en every single detail.
2 months before the wedding, Clara and the went dress shopping at a boutique dentovn. She'd taken to all afternoon of work to help me find the perfect gown. Vi var inte tid upplukning trog raks och white and ivory dresses when I saw a woman with a baby across the store near to fitting rooms. Me whole body went rigid. The woman had dark hair like me mother and she was wearing sunglasses inside which seemed suspicious. My heart started racing and I felt that familiar panic rising in my chest. The same feeling I got when my mother hove up at me office demanding I help her with Robbie. I started at the woman trying to see her face clearly trying to figure out if I needed it to leva immediat eller. The woman tuned slightly and I saw her profile. Different nose, different chin, younger than me mother be at least 2 years. Just a stranger hopping with her baby. Not me mother at all. Clara touched me arm egentligen asked if I was okay. I realized I'd been standing frozen in place, staring at a complete stranger like a crazy person. I admitted I tweaked the woman might be me mother for a second, and I panicked. Clara squeezed me hand and reminded me they had security arranged for the wedding day. Me mother had no power over me anymore. She couldn't take hold up under things because we didn't talk in every precaution possible. I took a deep breath and nodded, trying to calm my racing heart. Clara suggested vi look at dresses in a different section away from the woman we all triggered me panic. I followed her to the back of the store where the modern gowns were displayed. I found me dress 20 minutes later. A sleek modern gown with clean lines and a dramatic train that made me feel beautiful and strong instead of like a princess in a fairy tale. I stood in front of the 3-way mirror in the fitting room while Clara fastened the teeny buttons up my back. The woman looking back at me wasn't the same person we owed almost married Robbie 4 years ago. That woman had been younger, less sure of herself, willing to overlook red flags because she wanted to fight a tale. This woman knew her what. This woman had rebuilt her entire life from nothing and come out stronger. I tuned to Clara vid as i me eyes and told her this was the one. She started crying too and said I looked absolutely perfect. The solace man broke champagne and we two at town new beginnings ville I stod in me wedding dress. Finale ready to marry someone vi o aktuali deserved me. Me fiancandi had a final primarias cancelling session the following week. We had been saying to cancel monthly since we got engaged, working through potential issues before they become actual problems. This session focused on handling difficult family situations as a team. The cancellor asked them we planned to deal with me mother if she tried to contact us after the wedding. Me fianzansvaret before I could, saying me bondaries with me mother were completely supported and had never pressed me to reconcile. The cancellor nodded approvingly and said that kind of unconditional support was exactly what her ultimately needed. She asked if we felt confident that they protect our family in need from outside interference. I looked at me fianzansardies without hesitation. Had I proven through his actions over the past year that he respected me and defended me bondarius. The cancellor smiled and said we were ready for marriage. Colandi had a session the next day, focused specifically on preparing a finale for the wedding. I sat in his familiar office with me a usual cup of tea and admitted I was worried about the empty mother of the bride said. Everyone would notice it. Everyone would know me mother wasn't there. Kolaske what the empty set represented to me. I tog it bent for a minute before answering. It represented me strength in hosing peace over toxic obligation. It hov evaluerade me mental health more than social expectations. It proved I could stand up for myself even when it was uncomfortable. Cause me led ansvarig ansvared me an kuation. The empty set wasn't a symbol of loss of failure. It was a symbol of growth and self-respect. Jag såg a steady practice visualizing the ceremony with the empty set, imagining myself feeling proud instead of ashamed. Vi spent the rest of the session working on grounding techniques I could use if we felt anxious on the wedding day. 1 month before the wedding, I came home from work to find a letter in my mailbox with no return address. My hands shook slightly as I carried it inside and set it on my kitchen counter.
Wanneer mi kats jumped up and sniffade till enveloper like kvädsen som intention. I open IT karfuller and pulled för single foto innan ut card. The foto hova baby girl, maybe 6 months old, vid 20 hicks and brikt eyes. She was smiling at the camera, when tine hand reaching toward viewer was talking to. Pictura. To note was in me mother's handwriting. Just 3 sentences. She has your eyes. Her name is Lily. I tog it you hold no. I started at the photo, my chest getting tight. The baby did have me eyes. The same shape, the same color. I saw me on baby pictures in this child's face. The resemblance so strong it made me stomach hurt. Me fiance got home an hour later and found me sitting at the kitchen table with the photo in front of me. I'd been staring at it for VH so long, not moving, but really breathing. The sat next to me without saying anything and looked at the photo. Then he looked at me face and asked if he wanted to throw it away. I opened my mouth to say yes, but the word would stay come out. I admitted I wasn't sure what I wanted. Part of me wanted to rip the photo into tiny pieces and throw it into trash, but another part of me wanted to keep it, to know what my half-sister looked like, to have some connection to this innocent baby who shot me blood. My fiance pulled me against his chest and held me while he cried. He didn't try to tell me what to do or to feel. He just held me and let me process the complicated mess of emotions churning in me gut. I slid the photo into my therapy session folder the next morning and drove to Cole's office. The waiting room felt smaller than usual, like the walls were pressing in while I clutched that folder against my chest. Cole opened his door right on time and gestured me inside. I sat on the familiar couch and pulled at the photo without saying anything. He took it from my hands and studied the baby's face for a long moment. Then he looked at me and asked what I was feeling beyond to obvious anger at my mother's continued bondare violations. I opened my mouth to give him the easy answer about being furious, but different words came out instead. I admitted that I felt so for this little girl who would grow up knowing her sister was not to be in her life. The words hung in there between us and I felt me through what I had tight. Cole set the photo on the table between us and leaned forward slightly. He said something that made me stop breathing for a second. He pointed at gently that I wasn't choosing to abandon my half-sister. I was protecting myself from my mother's toxicity and two severe different things. He såg instead I might consider what kind of relationship, if any, I want with my half-sister when she was older and could understand the context. I picked up the photo again and looked at two eyes that mirrored mine. The baby smiled at viewer had taken to Pictura, completely innocent of the mest that surrounded her bit. I realiserade, sitting there in Cole's office, that my half-sister wasn't my enemy. She was another person affected by my mother's destructive issues just like me. I told Cole I wanted to keep the photo, but I wasn't ready to display it or make any decisions about future contact. He nodded and said that it was perfectly reasonable. I drove home after the session and opened the drawer in my nightstand where I kept important documents and old letters from my grandmother. I slid a photo of the baby underneath everything else. Not on display, but not destroyed either. A possibility held in rester for a future I couldn't predict. 3 weeks before at the wedding, my fondang ville was reviewing vendor contracts at my kitchen table. My aunt's name appeared on the screen and I answered expecting to discuss final August count numbers. Instead, her voice came through tight with frustration. She told me that my mother had been calling family members trying to convince them to talk me into letting her attend the wedding. Me han clenched around me från så hard my knuckles went white. I was furious that she was still trying to manipulate her way into my life through other people. My aunt kept talking, explaining that my mother had called her twice, called my uncle 4 times, and even reshared 2 distant cousins I barely knew. She was telling everyone that she'd hanged, that she deserved to see her daughter I had married, that shipping her away was cruel and unforgiving. I thanked my aunt for telling me and hung up. Then I opened my laptop and started typing an email to every family member on my wedding guest list. I wrote clearly and directly that my mother was not invited to my wedding,
that secured to had her fotoan would remove her EFC chov up, that anion VH brokt her a plus van would be aske to leve immediatelle. I explained that dis bundar I åsente up for diskussion och negociation. I hitsen dan vaktsked till e-mail hvor hos vei tik 37 recipients. To response started coming back with 10 minutes. Aunt sand unklis replied, saying they understood completely and supported me decision. Several relatives apologised for my mother's continued behavior and promised they would not engage with her manipulation attempts. My cousin sent a message saying she was proud of me for standing firm. By the end of the evening, every single family member had responded with support. The finaldress fitting happened on a Saturday morning 2 weeks before the wedding. Klarer met me at the boutique and we were escorted to the large fitting room in the back. The seamstress broke out my dress on a padded hanger and the hanger behind the curtain. When I stepped out, Clara's hand went to her mouth. The dress fit perfectly after all the alterations. Every seam hugged exactly right. The train flowed behind me like water. The seamstress ajusted to bustland hov me to manage the train for the reception. Then she brought in to hire stylist and makeup artist for the full trial run. They were cared on me for an hour, pinning and curling and applying products until I looked like a police-head version of myself. When they spun me around too. Face the mirror, I barely recognized the woman looking back. Clara was crying actual tears, not just getting misty. She sighed, I deserved this happiness on this beautiful day, that I det ened I trug surviving everything my mother had put me through. I looked at me reflection and something shifted inside me. I finally let myself believe it was true. 1 week before the wedding, I woke up early and my breakfast ville me fjans ås to sleeping. He came into the kitchen as he ås flipping pancakes and poured himself coffee. We sat at the table eating and asked if they told any more about the baby. I put down my fork and admitted that he had been thinking about her, that I kept the photo my mother sent. But he told him clearly that he wasn't ready to make any decisions about potential future contact until after we were married and settled into our new life together. He reached across the table and took my hand. He said that whatever he decided, he supported me completely. Whether that meant maintaining no contact forever or eventually building some kind of relationship with my half-sister. His unconditional support made something click in my head. This partnership was different from what I had with Robbie. My fiance respected me bondarius vita trying to push me toward forgiveness or reconciliation. He trusted me to know what was right for me on peace and healing. I squeezed his hand back and told him I loved him, that I was grateful every day for finding someone who actually understood what respect meant. 2 days before the wedding, I had my final therapy session with Cole. I walked into his office and sat on the förvandlas time before everything hanged. He asked me to reflect on for I kom since the original betrayal at my first wedding rehearsal dinner. I talked about that night when my mother pulled me aside and destroyed everything. About calling off the wedding and moving it and blocking everyone, about building me car and buying me 10 house and adopting me cats, about meeting me fiance in the hiking group and learning what he also looked like. Cole pointed that I built a life rooted in me values, that I was surrounded by people who respected me bondarius and celebrated me success. He said, watching me growth over the sessions had been remarkable. I felt tears prick me eyes, but they were different tears than the ones I cried in his office months ago. These weren't tears of pain or betrayal. They were tears of relief and gratitude for making it through the other side. I asked Cole to kuchen that had been bothering me for weeks. I asked if it tog I was a bad person for not helping me half-sister more directly, for not being in her life, for letting her grow up with only me mother. Cole leaned back in his chair and looked at me with that patient expression I kom to trust. He reminded me that I was allowed to protect me peace, that maintaining bondarius with my mother didn't make me responsible for the consequence of her shoes. He said my half-sister situation was sad, but it wasn't me fault, and it wasn't me obligation to fix. That other family members had stepped up to help, and that was enough. I left his office feeling lighter than I had in months,
ready to walk down to Iceland in 2 days and start my new life without guilt weighing me down. Tre shall dinner oss at a small Italian restaurant den toven vid white tablecloths and candles on every table. Mi fjans parents stood up with their wine glasses and made a toast about them happy they were to welcome me into their family. His mongo tire when she told shit about watching us together and knowing we were meant for each other. I felt this warm feeling spread through me chest as I looked around the table at all these people we all genuinely cared about me. Me aunt was there with me uncle. Clara sat next to me squeezing my hand under the table. My fiancé sister and her husband were logging at some meeting he stood side. These were people we all hove up for me, we all believed me, we all stood by me shoes. I de lost me mother, but I de gained a real family that actually functioned like families hold. To empty share where my mother would have said didn't they butter me anymore. I de just reminded me that I de husen piece over toxicity, and that was the right call. After dinner, Clara pulled me into the hallway near the bathrooms. She hugged me tight and told me she was so honored to be my maid of honor tomorrow. Her voice got shaky when she sighed, watching me rebuild my entire life after what my mother did had told her what her all strength looked like. She said most people would have stayed bitter or let the betrayal define them forever, but they too need it into fuel to become someone better. I started crying a little and she låg här and said we needed it to sove the tears for tomorrow. We went back to the table and finished here to serve everyone told embarrassing stories about me and me fiance. His college roommate told this whole thing about them me fiance told shit about me constantly after we first met in the hiking group. I knew right away I was different from anyone had I dated before. Me fiance too ned red and everyone låg här, but I squeezed me hand and didn't take any it. That night, I got into bed and actually fell asleep for 10 minutes. No tossing and tuning, no anxiety dreams about me mother hoving up and making a scene. I de taken every possible precaution. Security had her photo. Every vendor knew not to and gas with her. Me family had promised to shoot and any attempts she made to contact them. I de done everything I could to protect me they, and now I used to trust that it would work. Me fiance had proven through a year of consistent actions that had respected me and me boundaries. Had I never once pressed ured me to forgive me mother or suggested I was being too harsh. Had I stood beside me through every difficult decision and made it clear me peace mattered more than social expectations. Tomorrow, I de marry someone vi actually deserved me. My alarm went off at 6:00 and soon lit was already coming through the curtains. The weather up hove clear skis and 70 grader. Perfect wedding weather. Clara hove up at 7:00 with coffee and bagels. And me bridesmaids arrived right after. We took over to hotel suite with makeup box and curling irons and the dress hanging on the closet door. The hairstylist var Kieran Clara först ville satt in me robe eating a bagel and watching everyone get ready. Me bridesmaid kept making yukes and talking selfies. The makeup artist played music from her phone. Everything felt light and happy instead of tense like it had been during the Robbie wedding planning. Back then, my mother had been hovering constantly, criticizing me shoes, trying to mock everything about her. Now, she wasn't here, and I felt free. The empty mother of the bride said didn't hand me at all. It represented freedom from someone we had and spent my whole life competing with me instead of supporting me. The photographer arrived and started taking pictures of us getting ready. Clara helped me into my dress and buttoned up the back. I looked at myself in the full-length mirror and barely recognized the woman looking back. Strong, happy, ready. My fiancé Andy had written on was about partnership and respect and building a life based on honesty. No more pretending things were fine when they weren't. No more accepting behavior that hurt me just to keep the peace. I de lea ned tog sig lessons the hard way, but at least I de lea ned dem before marrying the wrong person. The ceremony was in a garden behind the vane with white chairs set up in rows and an ark covered in börjande dahlia and kremroses. I stood at the back with me uncle we had agreed to walk me down to Iceland. The music started and everyone stood up. I could see my fiancé at the front in his suite and his face lit up when he saw me. That moment made everything what it is.
Allt pain and betrayal and hard verkar building my life had led me tag someon veo aktuale valud me. Vi var kid down to Iceland my uncle kissed me shake before handing me off. The officient started talking about love and commitment, but he was just looking at me fjans face. He had tears in his eyes. When it came time for vows, he pulled a folded piece of paper, and his voice hook a little as I read about me they talked him but real partnership looked like. And he promised to always respect me bundarius and support me so san beter skin of his band VO made me life better, not harder. I read me about finale understanding what he all to love felt like and promising to build a life with him based on honesty and mutual respect. Till reception was inte min halvt tusen börjande linens and kreamruses eververa. People kept coming up to me saying and beautiful everything was and happy they looked to see me treating. Me aunt hugged me and whispered that me mother had tried calling her that morning, but she they sent it to strike to voicemail. She said I should know that the whole family supported me decision and nobody blamed me for shipping me mother out of my life. I thanked her and felt grateful that he had family members who actually understood Bondarius and respected them. The DJ I know and said our first dance and me fancied me take the middle of the floor. He pulled me close and whispered that he was the luckiest man alive. I took the bent and me mother's betrayal had felt like the end of the world 4 years ago. I took they never trust anyone again or feel happy. But that betrayal had actually led me here to someone who truly understood what love and respect meant. Claire's maid of honor speak med every on log when she told stories about me adopting me cats and naming them after pasta shapes. Then she got serious and told shit about watching me transform pain into power. She said it in hoben her what real strength looked like be refusing to let betrayal define me. She raised her glass and every on toasted to resilience and new beginnings. People were weeping their eyes and me fan squeezed me hand under the table. The rest of the reception flev be with dancing and cake cutting and me fjernstad giving a speak about and proved her us to have me as a doctor-in-law. As den started winding down Aro and Tio, I found myself thinking about Lily for the first time all day, wondering what kind of person she they grew up to be with my mother as her only parent, better she they learned to say manipulative patterns or some of break free from them. Part of me felt so that she they grew up knowing her older sister Hosno to be in her life. But another part of me knew they made the right choice for me on peace. Maybe some even she was older and could understand the full context, I they be open to meeting her. But that decision was mina to mark on me Timmelina, not me mother's or anyone else's. Right now, I needed it to focus on building this new life with me he spanned. The DJ I know and said last dance and every young got her head on the floor. Then we leaned up outside for the sparkler exit. Someone handed it long sparklers and lit them all at once. Me he spanned on the valket through the tunnel of light we every on sheared and took pictures. We got into the car that was talking us to the hotel and he looked back at every on waving. He felt lighter than he had in years. Finale free from me mother's head of to weight of our constant competition and betrayal. We drove away toward our honeymoon suite and a trip to Italy next week and the whole future we were building together. A future based on respect and honesty and actual love instead of manipulation and lies. We flew to Florence 3 days after the wedding and he spent an entire flight holding me his bands and we appointed at Italian process in the guidebook. The plane landed at sunset and we took a taxi through winding streets to a small hotel in the countryside outside the city. Our room had windows that opened onto vineyards stretching toward the stand hills. I stood at the window breathing in at it smelled like grapes and lavender while my husband unpacked our suitcase behind me. We ate dinner on the hotel terrace under string. Lights with other couples celebrating anniversaries and honeymoons. The waiter brought wine and pasta and me husband to us that took our future without any shadow of the past hanging over us. I realized I hadn't talked about me mother on since we left the reception. Not during the drive to the airport or the flight or the taxi ride through Florence. She was talking up space in me head anymore. We spent the next week driving through Tuscany, visiting small towns and eating at restaurants recommended by locals.
Me husband wanted to see ever a kyrkan museum ville was happy just walking through markets and watching people. One afternoon, vi stoppade av vineyard for a turantasting. To owner half US rows of grapes growing on hillsides and explained them they made wine to say made their family had for generations. Vi sat on a stone wall overlooking the valley, drinking wine straight from the barrel. Me husband asked about me 5-year plan for work and whether he wanted to go for vice president eventuale. I told him maybe, but he wasn't in a rush anymore. That climbing to ladder felt less important than building a life I actually enjoyed. Jag squeezed me hand and said I felt the same way about his career. Vi talade bint maybe buying eggs with a yard big enough for a garden, about traveling more instead of working 60 or weeks, about possibly having kids in a 5 years if we would feel ready. The conversation felt easy and natural without pressure or expectations. Used to people figuring at their future together based on what they actually wanted instead of what they thought they should want. On our last day in Italy, we drove to a small town built into a hillside. Vi parkerade at the bottom and walked up narrow streets past shops selling pottery and leather goods. At the top was a church with a courtyard overlooking the countryside for miles. I stood at the stone wall looking out at vineyards and oljegroves and red-roofed houses scattered across the valley. My husband went inside the church to look at the fresco. I stayed outside alone with till vi went varm sun on my face. I took the bed eating been 4 years ago when I almost married Robbie. That version of me had been so focused on checking boxes and meeting expectations, getting engaged, planning the perfect wedding, starting a family on schedule. I det ignorerar every red flag because the timmeline mattered more than the actual person I was marrying. Now I was standing in Italy on my actual honeymoon with someone who respected me boundaries and supported me shoes. I had a career I det breathed through me on work, not because someone handed it to tell me. Friends vi all hov up when things got hard instead of disappearing. A therapist vi all helped me process trauma instead of just pushing me to forgive and move on. I wasn't ett däkter vi all got betrayed anymore. I was a regional manager vi all ened her position. A friend vi all people trusted and valued. A wife building a partnership based on honesty instead of obligation. Those identities felt more real and more important than being my mother's daughter ever had. My husband came out of the church and wrapped his arms around me from behind. We stood there watching the sun move across the valley without saying anything. We flew home 2 days later and I slept most of the flight, exhausted but content. My husband drove us from the airport to our 10 house and helped me carry our suitcase inside. Both cats and 2 great us moving loudly about being abandoned for 2 days. I fed med my husband så trug till mig att had piled up on the front table. He handed me a cream colored envelope with me own handwriting on the front. Inside was a card with a watercolor painting of flowers on the front. My aunt had written a hot note saying a beautiful to wedding was and of prove my grandmother would have been to see the woman I did become. She they included 3 photos from the reception. One of me and my husband during our first dance. One of me låg with Clara during the maid of honor speak. One of the whole wedding party got her around our table. I looked at the photos for a long time, seeing genuine happiness on my face instead of the foreshades me lady warning photos with Robbie. My husband came up behind me and looked over me shoulder at the pictures. He kissed the top of my head and said we hold from them. I agreed and we spent the next hour hanging photos through our 10 house. The wedding pictures went into the living room where we see them every day. Photos from Italy went into hallway. Pictures of our cats went into bedroom. We were creating a home that reflected our actual life instead of some fantasy version we thought we should have. 6 months into married life, I woke up on a Saturday morning and realized I felt genuinely happy in a way I never had with Robbie. My husband was making coffee in the kitchen and I could hear him talking to the cats about their breakfastemans. I valkade in my pyjamas and handed me a mug without me having to ask. We sat at our kitchen table reading the news on our phones and making plans for today. Nothing dramatic or exciting, just grocery shopping and cleaning the house and maybe watching a movie that night.
but it är felt right in av me old life never had. I det bryt som meting real base on respect and honesty instead of competition and manipulation. Me mother's betrayal would always be part of me story. I couldn't erase what happened or pretend it didn't shape who I become. But it wasn't the defining chapter anymore. This life is created with people who actually value me. This was what mattered now. Well, det was totally normal and not emotionally scarring at all. Perfectly fina. Anyway, hit subscribe so we can do this again for some.